hon säga till mig antagligen, kan hon skulle bli rädd. Ja, jajamän. Hon hoppar nog snart. Med soja. Pimmar den. Gulligare. Ska jag stänga? Kan du göra? Jag vet inte, jag lekar lite med varandra nu. Äter hon bara grönt nu med? Hon är ju smart, hon tänker på överlevnad. Din. Hon är ju logisk, han måste äta sin soja, äta upp allt liksom. Bäst att ta allt nu. Ska jag dispa upp lite...